Nordic Hardwares bevakning av IFA 2014 presenteras av Huawei och LG. Creative gör ett riktigt tappert försök för att sammanföra PC-marknaden med hi-fi-marknaden. Man har lanserat deras Soundblaster X7 som är en förstärkare till din dator och dina andra ljudprodukter, speciellt mobila produkter faktiskt. Som ni ser här, en ganska spännande design, någon pyramidliknande lösning och förvånansvärt lätt. Drygt ett kilo väger den här, och det är för att det här är en klass D-klassad förstärkare. Upp till 100 watt faktiskt kan den här leverera, och det lär räcka för att driva det mesta. Så om vi tittar här bak till lite snabbt, så kan vi se att man just har kopplat in riktiga fullstora passiva högtalare här med vanliga högtalarterminaler. Och det finns gott om anslutningar här, både för femkanaligt analogt ljud, du har digitala in- och utgångar, och du har även då möjlighet att koppla in USB så att du kan få musik och ljud till den här. Vi har även på sidan faktiskt en USB 2.0 host som gör att du kan exempelvis ladda din surfplatta, din smartphone, men även spela då lossless musik från Android och iOS-enheter. Den här enheten har även stöd för Bluetooth 4.1 Low Energy, så att du kan connecta den trådlöst, och den har även då NFC så du bara kan röra din telefon eller surfplatta här på för att para dem. Och då har du givetvis även stöd för OptiX för hög kvalitativ strömning av ljud. Som vi ser här fram till, volymreglage, och det som är lite intressant här är att Creative även har tänkt på alla oss gamers och PC-användare. Man har tryckt in platser för hörlurar, 3,5 mm, 6,3 mm och även en vanlig mic-ingång här. Det finns även integrerade mickar, två stycken här, så att det går att prata direkt in i den här för Skype-samtal eller vad man nu håller på med. Men det här är faktiskt någonting vi extremt sällan ser på så här externa ljudlösningar där man har fått in bra med förstärkarkraft också. Så att det är en kombination vi verkligen sällan ser. Vi kan titta här, vi har enheten också här, den går faktiskt att utrusta med ett rätt så smidigt headphone-ställ här också, och eftersom det finns integrerad mic och mic-ingång så kan du faktiskt köra med ett par högkvalitativa hörlurar och inte då behöva satsa på ett headset om du känner för det. Den här ljudlösningen, vi har fått lyssna lite på den här, och det är faktiskt en bra upplevelse så mycket det går att få här på mässan. Men man har ett ljudisolerat rum, och den här är utrustad med riktigt schyssta komponenter, bland annat utbytbara då op-ampar, så att du kan själv förändra ljudet lite efter ditt eget behov och tycke. Så att det här är faktiskt en ljudprodukt som är det närmaste vi kan komma det här med att få lite mer hi-fi-klassat ljud med PC-funktionalitet. Prislappen 399 euro, så att runt 4 000 kronor, och tillgänglighet i december månad.